Hej allihopa och välkommen till Backmans garage. Idag så ska vi ta och byta ut lamporna här inne. Varför då kan man ju tycka, det lyser ju jättefint här inne. Ja, men det är lite fel färgtemperatur för mitt tycke och smak. Samt att när alla lampor är på här inne så drar det nästan 700 watt. Och jag kan inte ens starta en kompressor utan att proppen går. Så att vi tar tag i detta nu och sätter in lite lågenergis LED-lampor istället. Det vi ska byta till är Philips LED-Tube EMUO23W865-1500mm. Vi ska försöka bena ut vad alla dessa beteckningar står för. EM står för konventionellt drivdon, alltså att den ersätter ett vanligt lysrör med glimtändare till LED med en speciell glimtändare istället. UO står för Ultra Output, vilket är den variant som släpper ut mest ljus, alltså lumens per watt. Dessa lysrör avger 3700 lumen, alltså 161 lumens per watt. Det finns även till exempel HO som står för High Output men som ger endast mellan 2000-2700 lumen, alltså mindre ljus, cirka 141 lumens per watt. För att jämföra med dessa som sitter monterade nu så avger de 90 lumens per watt. De är alltså mindre energieffektiva. 3700 lumens per lysrör är i regel för mycket, så om jag inte hade haft garaget som en inspelningsplats så hade det säkerligen räckt med ett billigare standardsortiment av LED-belysning, till exempel HO-lysrör. Arbetsmiljöverket säger att man ska ha 750 lux i en verkstadslokal, vilket motsvarar 750 lumens per kvadratmeter. Efter att jag bytt ut alla lysrör i detta garaget så kommer jag således ha 12 gånger 3700 lumen, alltså 44 000 lumen delat på 28 kvadratmeter, och det blir 1571 lux, alltså dubbelt så mycket som Arbetsmiljöverket föreskriver. Så går vi vidare med beteckningarna. 23W är den energi LED-lysröret drar, alltså 23 watt. För att jämföra så drar ett vanligt lysrör på 1500 mm i detta fallet 58 watt, alltså 2,5 gånger mer energi och således 2,5 gånger dyrare i längden. Siffran 865 får vi bryta ner i två delar. 8 står för färgåtergivningen, vilket avgör hur bra ljuset återspeglar färger. 8 ger ett värde på mellan 80-89 RA, där 100 RA är perfekt färgåtergivning och 0 RA är ingen färgåtergivning alls. 65 i 865 står för färgtemperaturen, vilket i detta fall är 6500 K eller Kelvin. Ett lågt värde ger ett gulare ljus och ett högt värde ger ett kallare, blåare ljus. Innan så hade vi 840 och därmed samma färgåtergivning, men med ett varmare, gulare ljus, 4000 K eller Kelvin, så kallat normalljus. 865 som vi nu ska montera kallas dagsljus och ska motsvara om man stod ute en solig dag. Så här ser de ut i alla fall. Här är väl man kan ställa in vinkeln, ser det ut som. Väldigt mycket text på, fast det gör inget för att den ska sitta så. Man får ju tänka på att när det kommer till LED-lysrör så är de avger ju inte ljus 360 grader utan det är 160 grader på denna. I ändan här sitter ju glimtändan. För den måste man ju ersätta när man byter till LED. Och fiffigt att sätta den där. Grymt bra. Monteringen är precis som ett vanligt lysrör. Man sticker in kontakten och vrider som vanligt. Se dock till att byta ut glimtändaren innan ni tänder ljuset. Gå också på att LED-lysrör bara lyser på en sida så att ni inte sätter dem upp och ner. Montera aldrig lampor med strömmen påslagen. Använd handskar och skyddsglasögon när ni jobbar med lysrör, då man lätt tappar dem och då imploderar de direkt och i värsta fall kan man få splittret i ögonen. Så där, då var allting monterat och klart. Nu kör vi igång det här. Alltså vilket jävla ljus. Vänta lite, jag måste ställa om kameran först, så nu är det väldigt blått här. Det var allt jag hade för idag. Glöm inte att kommentera här nere vad ni tyckte om detta klippet. Och vad ni tycker om lamporna. Jag tycker det blev hur bra som helst. Det är säkert lite skillnad när man är här liksom i verkligheten, men det är så tyst. Det är inget mer surr. Inget mer flimmer. Ja, det är underbart att vara här nu. Jag vet inte, det känns som ett helt annat rum. Det känns mer upplyft på något sätt. Ja, det är väldigt skönt att vara här inne just nu. Nej, det här blev toppen tycker jag. Jag kan rekommendera det här starkt till alla er som har garage. Gör det bara. Det är värt varenda krona. Riktigt bra. Ha det nu bra så syns vi i nästa klipp. Hej!
Jag tänkte att vi kör ett litet race nu. Vi har ett rör som är ett standardlysrör och ett av de nya LED-rören. Ska vi se här vad som händer. Ta en stund. Och pissgult är det också. Nej, fy. Inget roligt ljus. Nu kör vi ett test igen. Nu har vi ett LED-lysrör på 4000K längst in mot väggen och ett på 6500K längst ut från väggen. Så här ser ni skillnaden. Det här är alltså två stycken LED-lysrör. Det till höger är 4000K och det till vänster är 6500K. Om man zoomar nära så kan man även se att det är en viss kvalitetsskillnad på de här. Det längst in är ett väldigt billigt lysrör, ett väldigt billigt LED-lysrör. Och som ni ser så kan man se alla dioder i det här lysröret. Det gör du inte på Philips lysrör.